Jag tänkte att med det så vi bjuder upp vår panel och tillsammans med dig här och bjuder upp och kompletterar med en massa andra kloka människor. Och vi börjar med Sara Lej, läkare på Karolinska universitetssjukhuset. Daniel Forslund, biträdande regionråd för Liberalerna i Region Stockholm. Och Carolina Valenius, vd för Sörne Sverige. En stor applåd hej, till allihop. Tack. Vad kul att ni är här. Sara, jag tänkte om jag börjar med dig. Du har ju erfarenhet också ifrån det offentliga ditt dagliga jobb som läkare. Och så jobbar du en del åt Cambio. Du sitter också i styrelsen för ett par privata företag som jobbar just med vårdens digitalisering. När du får höra Uffes historia så frågar jag lite som Sverker i Plus. Ska det vara på det här viset? Och vad tror du att det beror på? Tyvärr så är ju det på det viset. Jag känner igen det väldigt mycket med 7 olika system för scheman. Och gärna ska de ha sinsemellan motstridiga uppgifter också. För att göra det lite extra svårt för oss. Det är ju inte så att det är problem med varenda system i sig. Men någon ska ju använda det också. Helheten ska ju fungera. Och det är ju där som jag skulle vilja att regionerna och politikerna tänker till. Att få det att faktiskt stödja det sättet vi jobbar på. Och vi beskriver ju vad vi vill ha för behov. Och då förväntar vi oss också att det matchar de tekniska möjligheter vi faktiskt har idag. Att ge oss de verktyg vi behöver för att bättre kunna ta hand om våra patienter. För det här är ju onödig tid som vi faktiskt lägger ner. Som vi skulle kunna göra någonting mycket bättre med. Tack för det. Daniel Forslund, du är en av Sveriges tyngsta e-hälsoveteraner och varit engagerad länge i Region Stockholm. Också ordförande i SKLs beredning för digitalisering. Mm. Och lite grann så kan man ju inte låta bli att tänka att när Uffe visar den här bilden på den här politikern som pratar om att vi ska vara bäst i världen 2025. Mm. Så det är lite dig han pratar om. Ja, kanske. Men ska det vara på det här viset och vad beror det på? Ja, så här ska det verkligen inte vara. Och det här är också orsaken till att vi äntligen ska säga har beslutat om en rejäl uppstädning i våra IT-system. För att det ser ut så här, det är ju för att vi har underinvesterat i teknik i vården under ganska många år. Och vi har också haft en ganska ostyrig utveckling. Vi har låtit 1000 blommor blomma och då har det också blivit mest bara ogräs till slut när alla blommorna växer ihop på något sätt. Och det blir just det här virvaret av system som aldrig tänkt att funka ihop. Var och en funkar säkert jättebra så separat, men tillsammans blir det en helt orimlig vardag för Uffe och hans kollegor. Och det är ju det som jag hade hoppats på att vi hade kunnat enas om för ganska länge sedan. Det är först nu som vi investerar i majoriteten av Sveriges regioner att faktiskt byta ut våra gamla journalsystem och göra en storstädning i våra IT-miljöer. Att ta bort och avveckla väldigt mycket av de gamla system som inte egentligen går att integrera på ett säkert och bra sätt. Och det är ju också så vi hoppas kunna lösa en del av de vardagsproblem vi ser. För detta är ju ett arbetsmiljöproblem som heter duga. Om man nu lägger så lång tid på sin arbetsdag bara för att först få igång sin dator och sen att då sköta sitt dagliga dokumentation av allt man gör. Om det tar 10, 20, 30, 40% av en arbetsdag att bara försvinna i onödig administration, ja, men då har vi skapat dagens bemanningsproblem i vården. Då har vi förstärkt den stressiga arbetsmiljön och gjort den ännu värre. Och det är det som vi borde ha satt i relation till att investera i teknik. Att det här är en arbetsmiljösatsning och det är så försöker vi beskriva det i Region Stockholm. Men jag hade önskat att vi gjort den här investeringen som vi nu gör på flera miljarder. Den borde gjorts för 10 år sedan. Mm. En kort fråga på det. Hur lång tid tror du kommer ta innan man ser resultat just i en sådan investering? Det tar ju lång tid. Alltså, bara våran upphandlings- och kravställningsprocess började för 5 år sedan. Nu är vi inne i slutspurten av en lång upphandling. Och det är först om kanske 2-2,5 år vi börjar rulla ut det här i sjukvården i Stockholm. Och det är väl samma i hela Sverige kan man väl säga. Att närmaste 2 åren, mellan 2 och 4 år kan man säga, då kommer det stora skiftet att ske i svensk sjukvård. När mycket av det gamla kommer att skrotas ut och mycket nytt kommer att föras in. Tack för det. Carolina Valenius, du har ju lång erfarenhet också både från det offentliga och det privata näringslivet. Region Stockholm tidigare, GE Healthcare och nu då vd för Sörner Sverige. Och om jag frågar dig då, ska det vara på det här viset och vad beror det på? Vad säger du då? Ja, men jag hör på att säga, jag är den som verkligen inte tycker att det ska vara eller behöver vara på det här sättet eftersom jag har sett ljuset i tunneln. Jag vet hur det kan fungera. Men jag vill också säga att det här är ju naturligtvis den vardagliga baksidan av allt högtidligt. Och det har ju skett en jättetransformation, inte minst i Stockholm, där Daniel har gått i bräschen. Så att när man summerar
de här vardagliga och negativa sidorna så känns det som att vi inte kommit någon vart som det är. Det vill jag verkligen säga. Jag brukar vakna varje dag och säga tack och lov att jag lever nu och att jag får vara med i den här transformationen. Det är alltid så här, tror jag, i stora förändringar. Men det här är ju samtidigt en demokratiseringsprocess som går ut på att också få med patienten i det hela. Så att när vi får vara med och bygga ekosystem och framtidens vårdinformationsmiljö i Skåne och Västra Götaland och förhoppningsvis på fler ställen i världen, så känner jag att det är en demokratiseringsprocess. Och jag är ibland ute och reser lite grann i Europa, och där ser jag ju hur andra går från pappersjournaler in i det digitala och är väldigt lyckliga. Så att vi ska ju ändå se att vi har kommit väldigt långt. Det är ju skit att det är så här i vardagen, det kan man ju inte säga något annat, och det vill vi göra någonting åt. Men jag vill också säga att Daniel, Sara och du, ni har ju kommit väldigt, väldigt långt i den här transformationen. Det är faktiskt bara några år sedan jag var på någon vårdcentral som kanske finns i Daniels fögderi, vad vet man, där det var väldigt, väldigt mycket fax, och det faxades lite fel, och då sa man, det gör inte så mycket för vi känner killarna på pizzerian, det är vanligen dit det går. Så jag vill också säga att det är inte en så kanske dålig startpunkt ändå. Det finns otroligt mycket positivt att bygga på, och det viktiga är att vi bygger nu ett öppet ekosystem för framtiden, där liksom alla får plats och alla vill vara med också i olika typer av modern teknologi. Och det är klart att jag vill vara med på det. Tack för det. Jag tänkte börja lite med att försöka bena upp vad då respektive aktör kan göra. Om vi börjar med regionerna och även i viss mån då kommuner, men framförallt regionerna. Vad är det man kan göra och bör göra som enskild region att ta ansvar för, och vad ser man att man borde ta ansvar för gemensamt i Sverige då, genom SKL och liknande? Nej, men det första är att skapa insikt i vårdens ledarskap, tror jag. För jag tror varken våra sjukhusledningar eller regionledningar har sett den där bilden som Uffe visar upp. Man tror att det ändå är hyfsat bra på något sätt. För vi har ju varit ett digitalt land ganska länge. Vi var först ut att faktiskt digitalisera vården eller datorisera vården redan på 90-talet. Men att se den där verklighetsbilden tror jag man behöver göra som ansvarig, både politiskt och på tjänstemannanivå och ute på sjukhusen. För då ser man också varför det här är så orimligt, och man skäms verkligen när man ser hur illa det kan se ut. Men det viktiga tror jag är att får man den insikten och ledarskapet har ansvar, då ska man både allokera resurser. Det har vi underinvesterat, som jag sa. Vi har haft en ganska platt kurva. Den ser ut som en så här flatline-kurva när hjärtpatienten har slutat stå ungefär. För det har varit från 2004 när vi började mäta investeringarna i landstingen på den tiden till idag, så har kurvan legat helt stilla. Vi har satsat ungefär 2,8% av vår omslutning på IT, varken mer eller mindre. Och vi har alltså missat hela internetvågen när smartphones och surfplattor kom. Där behöver vi höja nivån ganska radikalt, tror jag, de kommande åren. Det andra är ju också att jobba med de här gemensamma spelreglerna för utveckling. Jag tror att vi behöver formera oss inom SKL mycket tydligare och tillsammans med myndigheterna för att sätta tydliga standarder, alltså principer kring arkitektur, kring säkerhet, kring alltså upphandlingskriterier och annat, så att vi vet att våra system följer vissa gemensamma principer. Så har det inte varit heller tidigare. Vi har liksom tävlat inom ens landstingen att har Huddinge ett sjukhus så skulle sökas för ett annat system bara för att man kunde ungefär. Och det är väl så vi måste se till att få en helhetstänk, att informationen ska vara en gemensam resurs i vården, då ska det också finnas gemensamma principer för dem. Och där ser jag att SKL och staten måste skaka hand för att skapa de spelreglerna framåt. Och Sara, du representerar ju till del Cambio, och vi har ju de två stora journalsystemsleverantörerna som har tagit mycket mark här idag. Om vi börjar med dig, vad ser du att leverantörerna borde ha för ansvar för att förbättra den här situationen, och vad kan ni göra ensamt, och finns det saker också ni kan göra gemensamt, tror du? Jag tror att för att kunna bidra till någonting som kan stötta vården, så behöver vi bättre förstå vad behovet egentligen är. Som läkare och annan vårdpersonal så är ju vår främsta uppgift faktiskt att skapa en bra vård och bidra till hälsa med patienten som medskapare. Och där så är det ju delvis på vårt ansvar att vara med och formulera vad behovet ska vara, så att regionerna kan ställa rätt krav. Men också i att utveckla de system vi har idag, som till exempel jag gör för Cambio.
Och sedan behöver vi också bli bättre på att återkoppla till leverantörerna hur man skulle kunna vidareutveckla produkterna för att göra det bättre. Och det gör vi egentligen hela tiden i vården genom att vi skriver avvikelser och tar upp saker som inte fungerar. Och vi behöver jobba på det här samarbetet för att förstå att det faktiskt finns ett lyssnande öra. Och vi faktiskt är medskapare till den framtid vi behöver i vården, även när det gäller teknik. Och när jag träffar mina patienter som har en del långdragna besvär så brukar jag säga att man behöver ha en del tålamod. Även när man sätter in ny medicin och ny behandling. Att ibland så kan det ta lika lång tid att bli frisk som det tog för dig att bli sjuk. Och där behöver vi tänka om genom att tekniken också är nya sätt att arbeta och behandla. Så att det fungerar så bra som möjligt. Och Carolina, hur tänker du vad gäller leverantörssituationen? Vad ni kan göra ensamt och gemensamt? Jag vill haka på egentligen vad Sara sa. Att lämna kanske leverantörsbegreppet lite grann och prata om partnerskap. Och det är klart det kan låta lite floskligt. Men det är bara i samverkan och i de gränssnitten som vi kommer att mötas och utveckla det. Sen skulle jag vilja höja blicken ännu lite mer och säga att det behövs faktiskt också lite uppdaterade lagar. Vill jag säga och titta förebrående på politiken vi har här som visserligen är den som fightas för det här och ser till att vi kommer framåt. Det är inte bara på nivån, nu måste vi koppla ihop det hela. Det är också att patientdatalagen som ni kanske känner till, den borde ju faktiskt heta patientintegritetslagen, för det är det den handlar om. Och det är ju inget fel på det naturligtvis. Ju öppnare det blir, desto mer måste vi tänka på integritet. Men sen handlar det ju också om, ska patientintegriteten i varje läge gå före patientsäkerheten? Jag tror att ingen av oss är så jättesäkra på att det ska vara så. Och när behöver patientsäkerheten prioriteras framför integriteten, kanske för att rädda ett människoliv. Och där har man inte gått vidare. Jag kommer ihåg när jag satt på någon dragning 2006 av uppdateringen av patientdatalagen som sen togs 2008. Då sa man i den dragningen, det här är ett första steg av många steg ni kommer se de närmsta 10 åren. Nu är det snart 2020. Jag har då verkligen inte sett några fler steg mer än någon utredning som egentligen bara, så vitt jag förstår, rör integrationen mot kommunerna. Så den där utlovade 10-årsplanen, den är också en del. Det är inte bara eftersatta investeringar. Det är också att vi inte riktigt har orkat med, tror jag, i Sverige att ta nödvändiga steg i lagstiftningen. Och vi blev ju lovade det, vi allihopa som är patienter och medarbetare och olika typer av aktörer. Så att det är väl en uppmaning från min sida. Håll det där löftet om att låta lagstiftningen följa med tidens tand. Jag tänker bara spela in dig också här, Uffe. Nu har du hört några kommentarer kring det här. Känns det som att det känns lovande? Ja, det, du sa så här, det är så jätteskönt att vi inte har pappersjournal längre. Men det är så här, vi har ju pappersjournal. Vi införde ett system som heter Melior 1998 på Södersjukhuset. Då släppte vi pappersjournalen. Det första vi konstaterade det var att journalen är ju inte en databas utan ett ordbehandlingsprogram. Det vill säga när man har satt in en uppgift i journalen på sidan 4 och sen ska ha samma uppgift på sidan 116 så vet inte journalen att den uppgiften redan finns. Så då måste man skriva den igen. Rent, det är liksom bara pappersjobb. Stora fördelen egentligen, den enda skulle man ju nästan kunna säga, men den stora fördelen med journalen i datorn är att den alltid finns. För förr i tiden när man skulle ha en journal då låg den på någons skrivbord och så fick man leta ganska kraftigt. Men nu finns den ju alltid, va? Men databasfunktionen i journalen, den har ju inte kommit än på 20 år, va? Så att det ser vi gärna i det här nya systemet. Och där får man väl säga att naturligtvis så alla leverantörer, alla som man väljer att jobba med kommer ha ett modernt tänk. Jag måste väl tillägga att vissa kommer vara bättre än andra. Och sen är det så att ytterst handlar ju vården om liv och död. Samtidigt kan jag tycka att den här bilden som du delar upp, det är någonting som gör att man kan ifrågasätta hur högt man
värdesätter arbetstagarnas effektivitet. Och det är ju det är väldigt, väldigt stora kostnader som det också rör sig om. Vad tror ni att det beror på att den här bilden kanske då inte är så pass spridd att man har en förståelse för det? En del här inne, som du säger nästan dagen också, kanske vaknar upp nu och har inte sett och förstått att det ser ut så här. Hur kan det ha gått så pass långt? Nej, men jag tror att jag ska vara helt ärlig och säga att det har varit en okunskap och kanske till och med ointresse från ledarskapets sida att ja, men IT det är någonting för IT-killarna på IT-avdelningen och jag behöver inte bry mig som landstingspolitiker eller som socialminister eller sjukhusdirektör eller vad jag nu sitter på förvaltningen och ska skriva avtal. Det har varit någonting för andra. Så. Även ja, men, säg, fackförbunden i vården har inte varit så heller så brydda om det här. De har inte pratat om digitala arbetsmiljö för de sista åren egentligen. Där borde man varit mycket mer aktiv i 10-15 år, för det här är en av de största arbetsmiljöfrågorna man har och ändå har man inte pratat om det från varken Läkarförbundet eller Vårdförbundets sida. Så det finns en bild av att teknik inte är en del av vården och det är ju väldigt märkligt i en högteknologisk bransch. Och nu har det blivit just så att Uffe och hans kollegor har bättre teknik nästan på hemma i privat än du har liksom på arbetsplatsen, vilket ju är helt horribelt i en verksamhet som ska rädda liv. Och jag tror att jag försöker själv missionera både bland alla partier och få med mig faktiskt alla partier fullmäktige nu på den här stora investeringen vi gör. Och att vi nu kan börja kunskapa kring hur viktigt det här är, att det handlar om liv, som Karolina säger också, att det här kan inte bara handla om integritet eller teknik, det handlar faktiskt om att rädda liv. Och det är väl det som gör att Sveriges regioner nu tillsammans lägger över 10 miljarder kronor på att uppgradera hela sin IT-miljö till dagens standard. Vi ligger fortfarande kvar på 90-talsstandard som ni ser på de här bilderna ganska mycket, och också logiken är kvar i gårdagen, och då måste ju både arbetssätt, teknik och lagstiftning hänga samman. Vi har fortfarande lagkrav ibland att vi måste ha ett signeringstvång på ett papper som vi måste faxa över till kommunen eller till den nästa vårdgivare. Och det håller ju oss kvar i gårdagen. Då kan vi inte ens investera i ny teknik, för den är olaglig. Så att det finns så många hinder som måste tas bort för det här. Och det krävs ju teamarbete från regering, från regionledningar och från de leverantörer som ska hjälpa oss att ta fram systemen. Sara, hur tänker du? Jo, när du pratar om liv och död så får du mig att tänka på min vardag. Jag jobbar på en akutmottagning och jag kan lova er att om ni kommer till mig med ett hjärtstopp så kommer jag att läsa er journal, oavsett vad jag tror att ni vill just då. För att det vi behöver faktiskt, att kunna ha tillgång till informationen för att fatta rätt beslut. Jag har jobbat som läkare i många år och jag kan säga att jag har aldrig träffat på en patient som har sagt till mig: jag är arg på dig för att du har läst min journal. Då går jag inte in förstås om jag ser att det finns en spärr. Men däremot, de gånger jag faktiskt har haft ont om tid och inte riktigt hunnit gå igenom patientens bakgrund, så har det funnits patienter som har blivit arga på mig för att jag inte har satt mig in i deras situation tillräckligt. För då uppfattar de sig inte sedda och hörda och respekterade, att jag inte har tagit dem på allvar. Så att patienterna förväntar sig faktiskt att vi ska ha tillgång till det vi behöver. Och någonstans så har det blivit vurpa på vurpa om det blir så att lagen inte är i liksom befolkningens önskan och intentioner. För att det är ju faktiskt för att hjälpa vården och för att hjälpa oss som är skattebetalare och patienter. Så att någonstans där behöver vi fokusera på att göra rätt, helt enkelt. Och Karolina, du är också bak. Ja, jag kommer ta det. För då är det ju så, en hjärtstopp, det tycker vi är väldigt allvarligt. Så det är en av de få gånger vi springer till akutrummet. Men så bråttom har vi ju inte, för vi har ju fått larm från ambulansen. De kommer om 7 minuter, va? Men vi springer dit för att hinna köra ner kortet i datorn så att den är igång när patienten väl kommer in, va? Så ser verkligheten ut. Och Karolina, du har ju också den här en bakgrund just inom Region Stockholm. Hur tror du att det går till att det har kunnat gå så pass långt och att man ser att det här har fallit mellan stolarna så pass mycket? Men jag tror att jag, som jag sa inledningsvis, att det har funnits väldigt mycket god vilja. Det har funnits, framförallt de senaste åren, en vilja att införa modern teknik. Och då har lager lagts på lager. Och man har lappat och lagat. Och gör man som man alltid har gjort, så blir det som det alltid har blivit. Och det är lite det som har blivit. Precis så tror jag att det har gått till. Så att jag tror inte någon har suttit och snålat eller varit dum. Eller jag kan bara se egentligen goda krafter där man har också trott på självständighet. Att om man bygger med goda krafter som du, Uffe, så kommer det att bli bra på toppen. Men nu har vi lärt oss att just i det här blir det inte det.
Och då har man också tagit konsekvenserna och besluten i regionerna att gå in i 2020. För det är det handlar om. Vi är på 90-talet, det tar lite pengar, men framförallt så tar det ledarskap. Det tar ledarskap på högsta nivå att uppdatera lagar. Det tar ledarskap på regionnivå att våga gå lite vidare, våga skapa öppna ekosystem med en god bas som ser till att det inte blir tusen blommor som blommar, utan öppna ekosystem med goda standarder och så vidare. Och det tar ledarskap i varje läkare och i varje kliniker, i varje patientmöte, att inte hålla fast vid det gamla utan förstå att IT är inte ett eget område. IT är stöd i vårdprocesser, i patientmöten, i patientens egen vardag. Sara Riggare brukar ju säga att jag har koll på mig själv och min sjukdom 8760 timmar per år. Det är alla timmar där är om man räknar. Medan vården kanske har koll på 2, 4 eller 24, inte vet jag. Men det betyder ju också att vi måste skapa nya arenor för patientmötena. Daniel? Nej, men jag har tänkt på det här med ledarskap. Där kräver det att vi i regionledningen också beslutar om att ibland dra in delegationsrätten ibland för beslut som tidigare fattades långt, långt ut i verksamheten där man just kunde upphandla ett litet system som funkar jättebra för ortopeden på SÖS men som inte funkade med helheten till exempel. Eller att vi bara har samma version av ett och samma system. Vårt operationsplaneringssystem tror jag fanns i 13 olika versioner när vi började inventera, fast det är egentligen samma system. Men vi har kvar gamla versioner som ingen tvingar upp till sista versionen till exempel. Och det är väl där vi nu i Region Stockholm skapar en annan governance-struktur kring IT och digitalisering. Vi fattade precis beslut i förra veckan nu om en reviderad IT- och digitaliseringsstrategi där vi skärper just kraven på det lokala ägarskapet från alltså ägaren till linjen av IT och digitalisering, men också då att vi faktiskt ska fatta centrala beslut och börja sortera upp vilka beslut ska vara helt gemensamma tvingande för hela organisationen, vilka ska vara delvis gemensamma, vilka kan vara helt lokala. För det är också det vi måste sortera upp, att ibland så behöver du ett stödsystem som bara du behöver, och då kan det vara helt okej om det följer gemensamma principer och standarder. Men då måste någon sätta dem, och de måste också överpröva ibland, men det här kommer inte att funka längre, nu släcker jag ditt system och skapar ett gemensamt, för det blir bättre för patientsäkerhet eller integritet. Och där måste vi få den typen av strukturer på plats, både regionalt och nationellt, tänker jag. Och där måste vi inom SKL också gemensamt enas kring en ny struktur. Vi håller på att reformera i nära vårt gemensamma bolag som kommuner och regioner äger för att just kunna ta en sån roll, att stå för gemensamma principer och regelverk mer än att utveckla egna tjänster, och det tror jag är en väldigt viktig utveckling framåt. Mm. När man åker på studiebesök och ser olika vård-IT-miljöer som fungerar bra, så brukar man ofta se att det är, ja, i alla fall vad jag har sett, är kring större konstellationer. Man kanske ser på Kaiser Permanent eller andra ställen med miljontals vårdtagare. Och i det perspektivet så kan man ju undra, är det så att liksom tiden är förbi utifrån ett regionalt perspektiv med självständiga regioner som handlar upp det här var och en för sig? Borde man handla upp det här större eller hitta större nationella lösningar på det här området? Eller är det inte där som problemet ligger? Daniel. Om jag börjar, jag får ofta frågan när jag är ute på och pratar, varför har vi inte bara ett journalsystem i Sverige? Vore inte det väldigt enkelt? Då säger jag att nej, det vore ganska förfärligt. Alltså, för om du ger en aktör monopol på ett helt land, är en monopol oftast receptet för dynamik och innovation och en bra prisbild? Nej, snarare tvärtom. Då stannar teknikutvecklingen av, det blir ganska dyrt. De vet att nu har vi låst in oss i 20 år med den här leverantören, då kan man lägga ner utvecklingsarbetet. Det är lite grann där vi sitter, kan man väl säga. Att vi har bundit oss med långa, långa avtal med de gamla leverantörer vi upphandlade på 90-talet. Vi måste tänka mer dynamiskt och snarare sätta spelreglerna för en utveckling som gör att vi kan jobba mer med moderna, modulbaserade system där man kan plocka in och plocka ur funktioner som vi inte vet om behövs idag men som behövs om 3 år. Eller teknik som inte finns idag men som finns om 5 år. Och då måste vi tänka helt annorlunda, att inte ha ett stordatasystem som ska lösa allt utan skapa en gemensam bottenplatta som regionerna kan lägga gemensamt, där informationen finns och där du kan se till att principerna finns. Och kan få också då sätta vissa grundkriterier i ramupphandlingar för olika tjänster. Men att ändå vi som är utför vård kan upphandla de system som behövs. Ett stort universitetssjukhus behöver ett annat system än en liten vårdcentral. Det kommer alltid vara så. Och då kan man inte tvinga på alla samma system. Det blir inte bra. Det är som att säga att nu ska alla i Sverige ha en Nokia-telefon, för det tycker någon är bäst. Nej, men det kommer inte passa någon i så fall. Nej.
Sara, hur tänker du? Jag vill inte att alla ska ha samma stickiga grå tröja som i Nordkorea. Men däremot så vore det ju bra om alla kan köra på samma väg, även om man har olika bilar. Och att vi kan komma fram allihopa och mötas. Jag tror så här, om man jämför med Kambio till exempel, så har vi ju 8 landsting och regioner som kunder. Och där kan man ju lära sig mycket av varandra. Någonting som kommer från innovation på ett ställe, till exempel beslutsstöd för att förhindra stroke, kan man då ta till ett annat ställe och lära sig både av utvecklingen och införandet. Och kan man göra det, man lär sig av varandra på ett bättre sätt, så kan vi också bli starkare och driva utvecklingen snabbare framåt tillsammans med vårdpersonalen. Man behöver inte göra om allting. Carolina? Men jag håller med. Det handlar om att skapa en miljö där vi kan prata med varandra och där systemen kan prata med varandra, och inte minst göra analyser, använda sig över tid av AI, machine learning, vad det nu är för någonting, för att göra analyser på befolkningsnivå till exempel. Antingen det är befolkningsnivå i regionen eller det är för Sverige eller betydligt större än så. Så jag tror att det handlar om vad vi har hållit på säga 2, 3, 4, 5 år, interoperabilitet och att skapa systemet där det inte alls bara patientjournalsystemet som är avgörande, utan också lagret som vi kanske kan kalla Health Analytics eller något sånt där, som går från individ till befolkningsnivå i hur man nu väljer att definiera befolkning. Så att jag tror att det är det handlar om i framtiden. Ingen vill ha inlåsningseffekter. Innovation krävs för att vi ska utveckla hälso- och sjukvården dit vi vill ha den. Och det, återigen, jag tror att det är väldigt patientcentrerat. Vi tar och öppnar upp också för publikfrågor, om det är så att någon sitter här och sitter på en sån. Vi har en här i mitten. Sena, var du kommer ifrån också, vad heter? Hej, Marie Karlsson. Jag jobbar nu på Västerås stad. Ni sitter och pratar om innovationer och framtidens system och ni ska upphandla nytt. Men jag ser ingen lösning på dagens problem med lösenorden, hur många gånger man måste byta. När det finns faktiskt lösningar, man kan på sitskortet lägga in certifikat där man sedan lägger lösenordet i ADT krypterat. Du loggar in med sitskortet och allt eftersom du loggar in i nya system så kommer den att känna av det. Så du behöver inte ange lösenordet. Mm. Varför går man inte på de enkla lösningarna för att ta bort ursprungsproblemet med lösenorden mens man håller på att utveckla systemen? Mm. För det är ohållbart. Ja. Alltså det är vansinnigt. Jag sitter precis i samma, man säger sits i Västerås stad. Man liksom loggar in och loggar in och man blir tokig på de här 3 månaders lösenorden. För 12 år sedan jobbade jag i landstinget i Uppsala. Drev en pilot med sitskortet. Inloggning via AD:et. Allt eftersom vi kopplade på system så var det sitskortet som gällde. Du stoppade i kortet, PIN-koden och sen kom det in i övriga system. Ja. Varför för man inte in någonting sånt? Det är en mycket bra fråga. Det vi har hört så här långt har ju varit det perspektivet kanske åtminstone 2-2,5 år. Men där kanske går jag snabbare. Vi sitter alla i samma sits. Är någon som har lust att börja med om man inte skulle kunna göra någonting snabbare och enklare? Om jag börjar, jo absolut, man behöver jobba på både kort och lång sikt, för de här dagliga problemen behöver ju lösas här och nu också. Sen kommer det alltid till punkten att vad kan vi investera i gamla system som då ska avvecklas på några års sikt? Är det värt att ösa in ett antal miljoner för att utveckla det där lilla, ja, vad vet jag, interaktionen mot ett kvartersregister eller ett tidbokningssystem som kanske ska inte finnas kvar om ett par år? Och det är väl det som vi nu hela tiden försöker väga mot varandra. Är det värt den investeringen kontra den tiden det tar för personalen och den tiden det tar att få fram en lösning? Jag vet att flera har försökt med ibland lyckat resultat. Västra Götalandsregionen har lyckats på ett sätt som att få bort en del inloggningar. Och där försöker vi titta på det också i Stockholm och flera andra regioner, vet jag. För 12 år sedan, det var det att du behövde aldrig göra någon utveckling på de här gamla systemen som skulle avvecklas. Utan systemet som kände till lösenordet, det läste av när du knappade in ditt lösenord, lagrade dig i ADT. Du behöver inte ha någon överhuvudtaget interaktion med systemet. Så du kunde alltså köra gamla system tills de var färdiga och avveckla. Men du slapp ändå logga in i dem.
Det låter ju fantastiskt. Kan inte du mejla Uffes chef, tycker jag, så att han får en lite drägligare arbetsmiljö? Och det där exemplifierar också det som vi måste se på verksamheten med. Dels så har vi ju innovation och ett högre liksom, omtag om det som visserligen inte har fungerat. Och på andra sidan så måste vi ju dagligen göra olika förändringar av sättet vi jobbar på för att hitta de här lågt växande frukterna. Så att både och måste vi göra faktiskt. Mm. Men det är ju inte min chef som ska ha mejlet, för det är inte vi på SÖS som lokalt ska ha den här lösningen, utan den ska ju hamna högre upp i systemet, så att säga. Ja, jag frågar Carl Hief i hörnet där borta, har vinkat om vi får en mick. Hej, jättespännande diskussion. Carl Hief, jag jobbar på RISE. Jag har två frågor. Den ena frågan, den är just på konkret på lösenordssidan. Det kom ju en ny lösenordsstandard från NIST i USA för 2 år sedan. Hur ser man på att när det kommer nya standarder att man inbegriper dem så vi slipper liksom inloggningsförfaranden var tredje månad och sådär? Den andra frågan, den handlar om de här långa tiderna från upphandling, upphandlingsförfarandet till genomförande och sånt. Om ni nu började för ett antal år sedan och ni ska vara implementerade om ett par år, hur står den utvecklingshastigheten i proportionalitet till den utveckling vi ser i digitala tjänster över tid? När ni är klara nu om 2,5 år, på vilket sätt är ni i tid med tiden då? Är det med på hur jag tänker? Tack. Carolina, vill börja. Om Daniel tar den första frågan, för den tycker jag mer faller på dig faktiskt, med standarder. Men börjar du med den andra? Ja, jag tar den andra frågan. Det är ju så här att när man upphandlar system idag så är inte upphandlingarna riktigt som de var förr. Att man köper box 1A och sen tar det ett antal år och får den liksom instucken i kontakten i väggen och så är det bra med det. Det är en mycket mer dynamisk process. Man upphandlar generellt för framtiden och man upphandlar med lösningar som är i takt med tiden. Det fungerar ju inte riktigt som kanske när man köpte, inte vet jag, Take Care eller något, att man köpte en systemlösning så var det bra med det. Utan det handlar om mycket mer modernt sätt att ställa krav och också förutsäga att det kommer saker som vi inte kan förutsäga. Så jag tycker att upphandlingarna har förändrats oerhört mycket de senaste åren och tar höjd för att vi faktiskt inte idag kan avgöra riktigt vad som finns, kanske ens vid implementationstillfälle. Så att jag tycker moderniserad upphandling där har hjälpt till. Och sen är det ju väldigt många parter som har ansvar i det här, inte minst leverantörerna, och det ansvaret tar vi. Tack för det. Kort svar, Daniel. Ja, men det handlar just om att upphandla på nya sätt. Alltså att inte gå in i ett mörkt rum och så skriver vi 2000 skallkrav och sen så blir det precis så. Utan det här, det vi söker är ju inte en ny IT-leverantör. Vi vill ju ha ett innovationspartnerskap med kunniga leverantörer, kanske ibland också, som kan hjälpa oss att få fram ny funktionalitet och ska vara så standardiserade så att det går att plocka in nya moduler som jag pratade om tidigare. Och då kommer vi till just de här nya inloggningsstandarden till exempel. Då ska det ju också, när det kommer den typen av utveckling, så ska vi vara mogna för det såklart. Och dels läggs det in saker i själva upphandlingsdialogen som vi redan har haft. Dels ska vi också kunna tillkomma den typen av nya omvärldskrav som gör att vi ska kunna ändra och utveckla mycket snabbare än vi har någonsin kunnat tidigare. Och sen måste jag säga att den här typen av frågeställningar kommer väldigt väl in i nästa panel som vi ska gå över till nu. Så jag väljer att tacka er. Får jag ha en avslutande kommentar bara? 15 sekunder. Ja, den är 15 sekunder. Igår lyssnade jag på YouTube och lite sång framförd av Uffe här. Det tycker jag ni också ska göra, akuten på SÖS. Och inte minst Daniel tycker jag ska göra det. För där är hela framtidens vårdsystem och vilka förändringar måste ta. Så mitt tips är att även lyssna på trubaduren, Uffe. Ja. Sara, Daniel, Carolina, Uffe, en stor applåd. Tack.